Okej, okay. vi fortsätter, det här är del två nu då. Jag har bara begränsat där i min inspelning därför är det bara 15 minuter. Så Det var det den orsaken och jag vill inte tröcka er också. Okej, okay. när ni ser x på båda led. Där som här 5x och 3x här, ni ska titta på den som är minst. Det är den som ni ska göra det till noll först. Så ni ska börja med x. Okay. Så Just nu mellan 5x och 3x, det är ju 3x som är minst, Så det är den som vi ska göra till 0. Genom att subtrahera 3x till båda led så har vi 2x är lika med 8. Så den är redan klar egentligen, det vet du redan vad är svaret. Och sen dividerar vi med 2, dividerar vi med 2 så har vi x är lika med 4. Vi ska titta om det är sant. Så har vi 5x är lika med 8 plus 3x. Ska vi titta. Så 5 multiplicerat med 4 är lika med 8 plus 3 multiplicerat med 4 så har vi 20 är lika med 8 plus 12, det är också 20. Då är det rätt med 4 som lösning. Här då, det finns jättemånga som ni ser. Mm. Så har vi x till båda led och konstanter till båda led. Så har vi till exempel här nu då så har vi 7x med 5 eller lika med 4x plus 5 vi, vi förenklar de konstanterna. Så om vi, vi subtraherar båda ledd, ja, vi skulle vi börja med x. Så mellan 7x och 4x är 4x som är minst så subtrar vi både led med 4 så har vi 3x addera med 5 är lika med 5 det där är 0. Jag ser, jag glömt att säga där. Och så subtrar vi båda led med 5 så har vi 3x är lika med 0. Och så vet ni redan om jag skulle dividera den här med 3 det är fortfarande x är lika med 0. Så Om vi skulle titta nu då, vad är det för, om vi har fått rätt svar, så ska vi titta här, eh, 7x plus 5 är lika med 4x plus 4 plus 1 då. Så 7 multiplicerat med 0 är med 5 är lika med 4 multiplicerat med 0 är med 5, så ser vi att det är 5 är lika med så den här värdet på x är vår lösning. Okej, okay. <laughs> uh, jag vet inte, det kan vara dubbelt när jag så. okej. Okay. Uh, det handlar med min mikrofon kanske. Okej, okay. vi ska titta på det nästa exempel här nu då. Vi har, uh, vi ska titta. de är lika ju, x är lika med x. Så vi ska göra den här nu då minus x där, minus x där, så har vi noll där, noll, så har vi 5 eh, är lika med 8. Så ser du att du, vänsterled och högerled är inte lika något Om jag skulle ha minus 5 minus 5 där, så har jag 0 lika med 3. Den aldrig blir, även här, den aldrig blir om du ser såna här uppgifter, att du får ingen x, alltså du ser ingen x alls, x blev noll. Och sen du har bara konstanter, så då blir det a lösning. Det finns ingen lösning alls. Okay? Det är en situation som du kommer att se när du läser uppgifterna. Okay? Ska vi titta nästa? Då har vi den här. Eh, med parenteser. Det är lite ja, komplicerat. Men det bästa vi kan göra är att vi förenklar så vi har negativ 3 där. Vi ska multiplicera in. Och sen vi har 5 där. Vi ska multiplicera in också. Jag skriver här under den ursprungliga eh, ekvationen så att när vi testar så ser vi om det är rätt eller inte sen när vi provar. Så har vi 22, subtraherar med 3x adderar med 6, hoppas att ni, ni eh, följde med där. Negativ 3 gånger x är ju negativ 3x negativ 3 gånger negativ 2 är positiv 6, det är lika med 5 multiplicerar med 4 är 20 5 multiplicerat med negativ x och negativ 5x. Okay. Så. Vi förenklar, vi har 26 så det är med 3x, alltså 22, ah, nu ser jag att det var fel. Eh, det är ju 22 plus 6 det är 28. Subtraherat med 3x Ellika med, Har vi 20 där, så det är med 5x. Okay, och sen vi måste titta på x nu då, vi ska titta på den minsta. Många elever tycker att min negativ 3x är minsta, men det är inte sant, det här negativ 3x är större än negativ 5x, så vi ska göra 5x till 0 istället, därför det är vår minst. Okay. Då har vi noll där. Jag ska berätta varför gör vi så dess Uh, så so, på det här sättet är för att undvika använda negativa tal därför att negativa är besvärliga att ta hand om. Så har vi 2, 28 menar jag, att 2x är lika med 20 så har vi negativ, minus 28 där minus 28 då har vi 2x är lika med negativ 8 Dvs där dividerar vi båda led med 2 som vi brukar göra, så har vi x är lika med negativ 4. Vi ska se om den där stämmer med vår ekvation, så vi har 22. så tar Subtra 3, 3 multiplicerat med negativ 4 minus 2 är lika med 5 multiplicerat med 4 minus negativ 4. Där vi 22 minus 3 multiplicerat med negativ 6 är lika med 5 multiplicer med 4, nej 8. Inte 8. Därför att 4 plus 4 är ju 8. Så har vi 22, om vi fortsätter här nu då, 22. Eh, vi har negativ negativ, Då blir det positiv 18 är lika med 5 gånger 8 är ju 40 så 22 plus 18 det är också 40. 40. Så vänsterled är lika och högerled menar jag, vänsterled och högerled vänster höger är lika. Det betyder att vår x som är negativ 4 är det lösningen. Okej, okay. Vi fortsätter. Det finns några till. Den här problemlösningen i, i ekvationer då. Agnes, Leo och Stina ska dela på 500 kronor så att Agnes får dubbelt så mycket som Stina. Och Leo får 80 kronor mer än Stina. Hur mycket pengar får Leo? Okay? Så varje gång du löser sån här problemlösning, du ska titta på vad, vad in, in, vilket vem, vilken av dem som du inte vet. Om du tittar på Agnes och sen Leo och sen Stina. Du vet redan att ska dela, Anna, Agnes, Leo och Stina ska dela på 500 kronor så att Agnes får dubbelt så mycket som Stina. Så det betyder att vi, har, vi vet hur mycket Agnes får och Leo får 80 kronor mer än Stina så vi vet också vad är vad Leo får. Men det vet inte vi hur mycket Stina får. Så det är ju Stina som vi inte vet så vi brukar skriva X till den som vi inte vet. Nu ska vi fortsätta läsa en gång till Agnes, Leo och Stina ska dela på 500 kronor. så att Agnes får dubbelt så mycket som Stina Agnes kommer att få dubbelt så mycket. Okay. Och Leo ska få mer än större, mer än har någonting att göra med addition. Så vi har X plus 80. Leo får 80 kronor mer än Stina. Stina är ju X, det vet vi inte. Det vill säga vi har 2 x plus x plus x då har vi 4 x och därmed 80. Det är den som vi fick av de här tre som ska dela på 500 kronor. Så om vi Nu har vi ekon, så om vi ska lösa den här ekohonen genom att subtrahera först med 80, det är den som är först vi ska göra. Så har vi 4 x är lika med 420. Dividera med 4, dividera med 4, så har vi x är lika med, vi har 1, och sen vi har 0, och sen vi har 20 nu, då är det 5. Det är 105 kronor. För, vem får ut 105? Då är det Stina, Leo får ju 80 kronor mer, så har vi 195 kronor. För kontrollsorsak för, äh, äh, så ska vi ta också Agnes, som är 210 Om vi adderar dessa så ser vi att vi har äh, 500, tror jag, men nu är det fel. Äh, 185, ska, nej, här är det 185 där som jag ser, nu. 185. Eh, så nu är det 500 totalt. 4 plus 100 där. Okay? Så det är 500 totalt nu, så ser jag att X, Stinas pengar som är 105 är rätt nu. Så nu kan jag säga att mitt svar är Leo får 185 kronor. Så. Okay. Det, den här är lite längre. Nu, ska, nu när du har lyssnat på den här nu, eh, varför är det multiplikation där nu? Det här är ekvation heter den, inte multiplikation. Det där är fel nu, det här är ekvationer, 13 ekvationer ska det vara. Inte multiplikation, ekvationer 13 till 17, det är rätt sida i alla fall. Och sen du ska titta på 1036, det är rätt också. Ända till 1065, det är rätt också. Och facit vet du att de finns i slutet av den här boken som du har, matematik 2a, Matematik M. Så ses vi till nästa lite mer komplicerad. Nästa är ekvationer med nämnare lite mer komplicerad då. då ses vi. Alltså,